dörr. Skit i mig. Han bara står där och väntar, jävla... Kukslukare. Längre höger. Oh, höger, höger. Döda honom nu för fan. Och en träd. Nice. Hur fick du den jävla kappan då? Där har han. Lägg lite mer till vänster här bakom den lilla stenkullen. Där ja, där ligger du fint. Det hjälpte inte ett piss med det ut. De måste pusha ut från huset. Där är mitt game, hörni. Game on. Ja, du och ni är kvar. Game fucking on. Ja, förlorar du det här, då lär du skänka mig halva ditt skänk. Och vad är sugen? Skjuta. Nej, fy fan vad kassat jag är. Kom igen. Så ja. Får du inte en till? Du har folk där bakom på kullen. Så han springer till bilen där. Bra vinkel där. Han dör då. Nice! Fan vad snyggt! Där! Jag såg inte vad mitt game att vinna! Satan! Fan vad du är kung, Hjalmar. Hur många kills? 9. Fuck it, alltså bäst jag... är du, Jarmo! Killen som kommer close range och jag drar hipfire med SKS'en och dödar han. Ja, det var fan snyggt. Ja, det trodde jag att var död, alltså. Helvete vilket game. Kan jag få med nu? Jo. Stackars Kenny dött båda gångerna direkt. Ja. Men det är bara för att jag blir så jävla galen.